Lyktolöte. Det får vi inte, tog han tjejt långa fyra dagar. Och där stråk och jag ser här, detta är sex man för kvinnor, fem badar är vi och jag ser kappinjerna. Och bara nu ser det ut till att det är Sundabáturin och Jarnbardur som här var finnit den bästa starten. Och så är det Sjódrekin och Páll Fangi, Sjódrekin och Riddarin och så är det Páll Fangi som är attast. Trøyla jatter fram i starten nån til jeg halte jeg Jarnbardur hever hoa teka seg fram om Sundabáturin nå. Jo, her kommer han blaie staunen vel og virlig undan. Det mest av en skot er der undan nå. Jarnbardur er nummer 8, Sundabáturin er nummer 2, og så er det Riddaren som er nummer 3, og så er det Páll Fangi og Sjódrekin som kappast om 4. og 5. plasset. Det som jeg skal si her om Jarnbardur er at dette er ikke tannmanningen som hever rød kapp i Jarnbardur hina rødene og i år. Tannmanningen som sitter i Jarnbardur i løten heter en manning som de som rå om aldersskiftet minnes øyelig vel heter manningen fra 1985-2000. Her så fria damer som Katrin Olsen og jeg halte at jeg sa Østny Ivy Olsen og anker her. Jeg skal ikke for å nevne at det er navnet, men til røtlen for hun sånn litt av suttje at her de atter i Jarnbardur og det var kapp vi seks måneder for hun kvinnen. Og det hesen her Jarnbardur som av åtta, det og det meste av en, ja, en halvår båtslångt i Øtlandføren, der fremme for Riddaren ur Mivai som nummer 2. Páll Fangi og Klaksøk hever kanskje 3 plass i månen av Sundabáturin som nummer 4, og så det Sjódrekin av Skála. Jeg halte til at det hever bare hod til at landkjast. Vi hever tryk for spottslångt. Atler trutjer i rundan til Jarnbardur. Jarnbardur mannen fra 1905-2000. Og i samme land, og vi har ikke rå nek møyre enn, ja, hva skulle vi si retter, enn 600 meter. Vi har ganske rå enn 400 meter. Og det Jarnbardur kjærører for noen knører som nummer 8. Det Riddaren og Mivai som nummer 2. Páll Fangi nummer 3. Og så det Sundabáturin som nummer 4. Og Sjódrekin nummer 5. Vi færre det norskast 500 meter marsjen om, nesten holdt maler rekve og til løsner. Jarnbardur øker. Jarnbardur nummer 8. Gåa båtslang fremmefyr Riddaren ur Mivai som nå færre herre kapping fra Páll Fangi ur Klaksvik om andre plasset. Det så i løtene er Riddaren nummer 2, Páll Fangi nummer 3, Sundabáturin 4 og Sjódrekin nummer 5. 500 meter har vi drå nu. 500 meter har vi drå. Och det Jarnbardur som av 8 vid 6 mannen för om kvinnan. Och detta alltså tann mannen som drå i 1925-2000. Och inte tann sier svanta mannen som har drå här till och i år. Kvist så det kommer vi alltid till en löte. Det inte tann samma mannen vid Jarnbardur här. Kappen som andra plass är hör, kappen som andra plass är hör, men det Riddaren som är månen. Riddaren nummer 2, Páll Fangi 3, Sundabáturin 4 och Sjódrekin nummer 5. Jarnbardur öker nu i färre om 400 meter. Vi har 400 meter efter mål. Vi är 6 mannen för om kvinnan av Varmakelda och i Fuklafyrre. Jarnbardur, hesar här damerna är runt och räckvar här. Och det kan ska näga så igen där det var det och kappa så att hesen hur har stigit. Men det här var inte mist tätje. Det kan man säga. Flott, arala, flott, tök, ett känt i Jarnbardur, rörala. Jarnbardur nummer 8, ute vid tvärbåtslångter framför Páll Fangi och Riddaren som tåast om andra plasset och trea plasset. Och så det Sundabáturin som nummer 4 och gav båtslångt eller bort tvär faktiskt, 18-4. Och så Sjódrekin uppåter långre attre. Vi har 300 meter efter mål och det sex mannen för vid kvinnan som räckvar. Jarnbardur nummer 8, Páll Fangi kanske nummer 2 nu. I halte Páll Fangi hever teacher Riddaren. Men det något jag snackar om. Det öliga jämt i mittlen Riddaren ur Mivai och Páll Fangi ur Klaksvik om Anna och trea plasset. Inni av kajen renner följer vi för jag suttar och spurningen är om det Det är nog inte för jag suttar hur släck framme för det Jarnbardur är. Men det helt ur månen av Riddaren och Páll Fangi som nästan räckvar i samma tempo. Vi har hållt 100 meter extra mål, hållt 100 meter extra mål. Det goda tvärbåtslångt där i mittlen Jarnbardur som nummer 8. Och så det kanske hever Riddaren till några diktök nu. Jo, det här var där. Riddaren nummer 2, Páll Fangi nummer 3, Sundabáturin nummer 4 och Sjódrekin nummer 5. Her ønsken spenninger og i seks mannen før noen iverhøver. Vi tar 100 meter etter mål. Jarnbardur hever 100 meter etter mål. Det
Ja, tverbåtslångt er også inter, etter til Riddarin som nummer 2, Páll Fangi 3, og så det Sundabáturin som nummer 4, og Sjódrekin attast. Det hever hun at, ja, det kanskje det samme måneder. Nei, kanskje Riddarin ganger og Sundabáturin til en Jarnbardur her i enda nå, men her alt for store måneder. Det alt for store måneder. Det seks mann for kvinner. Det Jarnbardur som fer om alt slikna nå som nummer 8. Han fer å kjøte for Jarnbardur nå. Jarnbardur vinner henne året. Ønsken er vi om det. Jarnbardur her skjøter for Jarnbardur. Så hadde han for å kjøte for Riddarin som blir nummer 2. Og så det Páll Fangi som blir nummer 3. Och så halt jag vi skulle ha Sundabáturin in som nummer 4. Han kommer här om allt slikna. Och så det Páll nummer 11 som Sjódrekin av Skála som vi också skulle ha om mal slikna. Och det får vi nu. Rune Jakobsson, Jarnbardur var klosta 8. Det var kanske sin stitch mellan Riddarin och Páll Fangi. Men vi sätter här att Riddarin nummer 2 och Páll Fangi 3. Ja, men det tar ju under vi tyckon. Alltså Jarnbardur Aurora fällan hon knörre. Alltså ni hämtar mannen som vann en grej han syr. Så nu var det Riddarin ur Muvox Aurora fällan. Men här är inte så stor hormoner. Nummer 3 Páll Fangi ur Klagsvika Aurora fällan. Nummer 4 Sundabáturin Nordöpel Kvannasund. Och Sjódrekin och Skála. Nummer 5. Tugina komma. Ja, lät att komma att tacka. Ja, låt oss gå bara tacka prata på en av vägen, Jan Herman. Jarnbardur vinner vid 2 mot Botslångt och nu där och mannen kör ner från 1905-2000. Ja, det här är otroliga väl. Alltså, det kände vi då. Hade samma bojna vi. Hade varit mannens vildäcka. Och om man säger månen och mittlen, Katina Rå och Jarnbardur Rå, så är, alltså, Arren är inte ur sjönen. Alltså till månen i mitten, hvis man tar klaxusbatt på att vänka här. Alltså så är det samma färren, det är först och i tjönen som det är uppe i tjönen. Och det har vi alltid bara rånkat till allt. Det här gör så tydligt att det här kan ta och så är det rävliga kött till som för att vi har det. Ja, det är så att nästan som ett elastik. Ja, elastik alltså. Och det är ordet månen alltså. Ta er, den gången, alltså. Många tydor har det tjönen och tjönen kjönen fram. Alltså då har det tjönen ur tjönen och så är det långa färg. Det är lika helt otroliga månader och det är månaderen och han sagt man därför det är. Jarnbardur har ju Arne Tjönon och luftet är ju väl och noll. Alltså det är så här. Och det ser man omkring att det är bra och vi skallar någon och har bra i regnmaskinen och lunchet. Det är så att regnmaskinen är akkurat att här är våra läge. Det gör så att tog jag till akkurat det är men så är det ordentligt kött fram till lite. Rune Jakobsson, du har vi tog Tøyner er og hæsar. Det var Jarnbardur som vann en greie som gjør 5-22-23-32. Nummer 2 var Riddarin 5-22-19. Páll Fangi kom av mål som nummer 3, 5-23-32-0-tjei. Sundabáturin av 4. plass 5-4-08. Og så gjennom var det Sjódrekin 5-4-23-32. Altså var det 6 mann av førende ved kvinnen.